Zadovoljstvo raditi seriju, neko možda gleda... Što je rala serbiska? Nej. Nej, okej. Okay. Det var mitt ära att jobba med den film som heter Ravna Gora. För serbisk folk ju i andra världskriget egentligen, dåvarande Jugoslavien, betyder Ravna Gora mycket för att det var en ett rörelse som egentligen var emot de förändringarna som var på gång med nazityskarna och så vidare. På så sätt den hade den landning, men plus att det egentligen börjar på hela trilogin som ska bearbeta andra världskriget. Det här borde vara förberedande, alltså fasen innan andra världskriget började, som är nu skapat till en film. Del två skulle varit hela andra världskriget och delen tre skulle varit slutet på, alltså efterkrigsperiod, vad hände med Jugoslavien efter kriget. Men ekonomin, olika strömmar fortfarande i särskilt i Serbien som har fortfarande mycket stor influensa eller påverkan av den kommunistiska jugoslaviska anden som lever, folk som har levt med att skapa Jugoslavien, kommunismen och socialismen där, och folk samtidigt direkt nya strömmar som vill gå tillbaka till sina rötter, till serbisk kyrka, nation, kungariket och så vidare. Och för att de strömmarna finns, eller människorörelse finns, då blir det väldigt nästan konflikt när vi började filma på ett sätt. Man förväntar sig mycket för att vår historia är ganska djupt och rikt och samtidigt inte lätt att hantera inom en tv-serie hela grejen. Då blev det stor rörelse kring det, och det slutades med att bara avslutas första delen av trilogin, och punkt på den är den film. Det är det. På så sätt som det just nu kommer det inte att finnas förlängning. Som Winston Churchill säger ibland, eller som han sa en gång till, balken tillverkar så mycket historia att de hinner inte med. På så sätt, när vi började prata om andra världskriget, då var det redan första världskriget 1914 på med hela stora krigets berättelse, som också på något sätt åt upp marknadsföringen av det hela, för det var 2013-14 premiär, och sen började vi prata om första världskriget som igen började i Bosnien respektive Serbien, blandades direkt och så vidare. På så sätt blev det lite lyckligt slut med den här filmen som vi såg. Får jag bara berätta en liten detalj? Ja, andra världskriget har pågått i nästan två år när det här börjar. Det startade 1 september 1939. Ja, men jag pratar Jugoslavien. Nej, det är inte världskriget, det är kriget i Jugoslavien. Det är bara en del av andra världskriget. Just det, men ja, för att den tar hand om, ja. För oss, det jag tar min person, jag är ingen historiker. Men det är bara därför. Och sen när de säger att kommunister var mot att man ska bekämpa tyskarna, det var därför att de följde Moskvas order att till och med 22 juni 1941 så var Sovjet allierade med Hitler. Sådana berättelser dök mycket kring den serie som vi gjorde. För att det finns många perspektiv hur man kan titta på andra världskriget, och många historier och många berättelser från grannländer. Men fakta kan man ju också visa från olika vinklar, och så kan man välja vilken fakta man säger. Nej, men om man väljer så ljuger man.
Nej, man ska titta på alla fakta. Jo, men det, det blir en omtalad historia, alltså det här är ett konstverk, bara att du vet, som följer den historia som har hänt. Och så sett i själva faktografin kan finnas många datum, många människor som är inblandade och så vidare. På så sätt det väckte också stor både kritik eller ifrågasättande, men varför det och inte det och varför sånt och inte sånt och sådär. Min roll som jag kan stå för när jag pratar om det här, det är en kvinna, alltså bondekvinna från det området, om vi säger från Serbien. Och för att det Ravnagora går mot Montenegro, jag vet inte hur ni känner igen alltså själva trakterna, men Ravnagora är en triangel, Bosnien, Montenegro, Serbien. Och för att vi skildrar fortfarande serbisk bemötande av hela alltså andra världskriget, eller början till det började, då skapade jag min roll från just det området. På så sätt hon kan vara lite lätt både från Montenegro eller från Bosnien med hennes sätt att klä sig och sådär. Det är inte direkt serbisk dräkt som jag tolkar det för mig själv. På så sätt, väldigt känslig fråga. Mycket detaljer som man kan eller finns att bearbeta, men trots allt det är bara 10 avsnitt om man ska välja föra historier bland folk med fakta som har funnits. Men varför väljer vi just den fakta och inte den, och varför pratar vi? Det är väldigt, som sagt, ifrågasättande, men det är konstnärligt val man ska säga. Är första i filmen, är det Draža Mihajlović? Draža Mihajlović är en av rollerna, ja. Men han kallas på monumentet, så kallas han Draža någonting. Chicha. Nej, Draža någonting annat. Draža, jag vet inte vad som heter. Nej, det kallas. Det är bara han blivit general. Han blev general, så därför att ställa det. Dragoljub, men det är smeknamn. Draža är smeknamn. Draža är smeknamn. Ja, förkortning. Draža och Dragoljub förstår jag, men det stod Draža och sen inte Mihajlović, utan Chicha är hans också smeknamn. Smeknamn. Det är det som de använder här, uncle, om du läser på engelska. Ja, lite frågor. Som sagt, jag står bara för min roll. Historia är inte min starkaste sida. Jag har bara känslor och lite kan jag, men gärna kommer in i djupa tal om historia. Tack, Jan. Mm. Mm.